Nummer 13. Gustav beräknar de fasta kostnaderna för sin gamla bil till 8000 kronor per år och de rörliga kostnaderna till 18 kronor per mil. Skriv en funktion för kostnaden kronor, k-kronor, om Gustav kör x mil per år. Då man gör det så titta i ano då. Och där. Så k-kronor. Jag skriver med x, därför det skriver det. Kör x mil. Så har vi 8000 som är fasta kostnaderna plus 18 kronor per mil. B. Vid vilken körsträcka blir kostnaden 23000 kronor per år? Det betyder totalt kostnader 23000. Så skriver vi det. 23000 är lika med 8000 plus 18 x. Det är plus där, inte 4. Minus 8000. Här med. Så har vi 18 x där. Där är det. Så har vi 15000. Dividera med 18. Dividera med 18. Hoppas att ni ser. Så har vi x är lika med. Vi ska använda vår räknare. 15000. Dividera med 18. Så har vi 833. Komma 3 mil då. Ungefär 830 mil.